Välkomna till DigiKull 2017. Jag heter Karin Linder och är generalsekreterare för Svensk biblioteksförening och har fått den fina frågan om att moderera de här två dagarna. Det är jag väldigt tacksam och glad för. Detta är ett femårsjubileum kan man säga för DigiKult. Och arrangörer är Västra Götalandsregionen genom Västarvet, Kultur i Väst och Kulturnämnden, Göteborgs kulturförvaltning och Göteborgs stadsmuseum, Länsstyrelsen i Västra Götaland och Riksarkivet genom Landsarkivet i Göteborg. Jag ska inleda med lite praktiska saker och lite praktiska frågor, och då undrar jag om arrangörer också kan ställa sig upp så att vi vet vilka vi ska fråga under dagen ifall något strular. Så här ser männen nu som ni kan fråga, eller så får ni fråga mig. Det finns en kvinna med, det är jag. Så oss kan ni hugga under dagen ifall ni har frågor efter den information ni ska få nu. Och vi börjar med det obligatoriska. Alla telefoner av, tack. Utrymningsvägar har ni där. Och nu kommer det en resväska där, låter det så. Eller så har ni en utrymningsväg här. Kapprum finns på två ställen och de är obevakade. Så vill ni lämna någonting får ni lämna dem här. Eller de är hyfsat bevakade kan man säga, men ni kan inte lita på dem till fullo. Det finns också toaletter på två ställen här utanför, direkt utanför och sen lite längre ut i foajén. Lunchen kommer att serveras i foajén. Och mitt huvuduppdrag kan man säga, det är att se till att alla håller tiden. Och för att ni ska kunna göra det så ska ni också få korrekt information. Och det är fel information i foldern. Så idag ska ni vara här klockan 13. Det står 13.15. Men vi är väldigt tacksamma om ni sitter här klockan 13 igen. Och det är inte jättelång sträcka att gå. Så 13.00, och det är för att vi ska få saker och ting att funka med talaren som kommer klockan 13. Vi har en hashtag och den är DigiKult. Och den funkar både för Instagram och Twitter. Och vi kommer att fotografera under dagen. Så vill man inte vara med vid fotografering så håll er undan eller säg till. Och likadant så filmar vi båda de här dagarna. Och därför är det väldigt viktigt när vi sedan ställer frågor att frågan upprepas av mig. Så talarna får inte svara innan jag har upprepat frågan. Och jag kommer att tjata om er fråga så det verkligen blir tydligt i filmupptagningen. Då tror jag att vi ska ha en invigningstalare som heter Conny Brännberg. Som är ordförande i kulturnämnden i Västra Götalandsregionen. Och du ska nu hälsa välkommen. Varsågod. Bästa kulturarvsvänner. Välkomna till DigiKult 2017. And first I just want to address the international guests. We are so honored to have you here. And it's a privilege for us to host this conference. We call it this year a Nordic conference, but actually it's international. Maybe in the future it will be an international conference. And for me, as a regional minister of culture, it's a real privilege to welcome all our guests here. Jag tänkte bara lite kort uppmärksamma några frågor som jag tror vi alla bär. Vi är ju samlade några dagar för att samtala, för att berikas, för att få kunskap. Jag representerar ju då en kategori som har stora behov utav beslutsunderlag. Så att vi som är politikerna, vi som är beslutsfattarna, kan fatta så kloka beslut som är möjliga. Det vi ser framför oss nu i hela samhället, det vi ibland då kallar digitalisering, är ju ett av de största förändringsområden som sker. Det är ett teknikskifte, det är ett paradigmskifte. Våra liv förändras. Hur ska vi förhålla oss till det här? Vad är det för beslut som vi ska fatta idag som är så kloka som möjligt för att vara med i framtiden? Ni representerar intresseorganisationer som brinner för kulturarvsdelar.
En del kommer ifrån den kommunala sektorn, andra från landstings- och regionalsektor, ett antal statliga myndigheter, verk, olika institutioner samlas under några dagar. För det är några frågor som liksom hänger i luften. Om man skulle bara kategorisera några av de här frågorna så kan man ju börja med det här själva teknikdelen, alltså inskanningen om vi uttrycker det lite enkelt. Vem är det som ska ansvara för att det blir inskannat, det som då ska kunna tillgängliggöras med modern teknik? Är det så här idag att det är de stora institutionerna som då kanske har ett större kapital som ska göra det, och så ska vi fatta beslut att hembygdsgårdens samlingar, det lämnar vi därhän? Eller finns det någon slags demokrati, jämlikhetsfråga i detta? Någon rättvisefråga som gör det att vi måste ta tag i detta och se till att det samordnas på en högre nivå så att det här sker? Och i så fall med vilken teknik? Hur ska det här gå till? När vi väl har skannat in det, hur ska det här lagras? Hur ska det tillhandahållas? Vi anordnar rätt så mycket konferenser i vårt område här. För några veckor sedan hade vi en stor konferens kring begreppet MIK, medie- och informationskunnighet. Där vi talar inte minst om det här med när någonting finns, någonting är lagrat i någon medial form. Vem står för källkritiken runt omkring det här? MIK-begreppet, det är många som är inne på. Det är också en del av det ni gör. Nu är ju ni publicister. Ni kan alla idag vara med om att vara med i en digital produktion. Om jag tar fram en artefakt. Den här pennan är gjord i tusentals exemplar. Om ni skulle hjälpa till nu, närmaste minuterna, och beskriva den här pennan och storyn bakom pennan. Och så skulle jag då säga det att vi går tillbaka till den 5 augusti 1945, ovala rummet i presidentpalatset i Washington DC. Harry S. Truman sitter där vid bordet, skriver under en presidential order, executive order. Den där papperslappen som han då skrev på, det gjorde att Paul Tibbet dagen därpå kunde ha befäl över ett flygplan, Obana Gray, som flyger in över Hiroshima. Och ni kan historien där. Den här pennan tillverkades i tusentals exemplar. Men den storyn, att det var den här pennan som Truman använde när han skrev under den här orden, den skulle vi nu kunna fotografera av här, publicera och på några minuter få ut berättelsen om att just den här pennan fanns med på Digikult 2017 vid inledningsanförandet. Några tusen människor skulle läsa detta rätt så omgående. Det här är vad nuvarande presidenten kallar fake news. Det är ju inte sant det här jag berättar. Men om ni då hade skrivit det, om ni hade gjort det här på era kanaler som andra sen, vänners vänner, det är så sociala medier fungerar, utan den minsta källkritik, så hade det kanske blivit då en så kallad faktoid om att den här pennan finns. Det vill säga, vi har alla ett gigantiskt ansvar att vara med i det här med när vi har digitaliserat, hur vi har det. Men också inte minst då, hur ska det här tillgängliggöras och användas? Alla vi håller på med olika experiment och vi har en dröm om att det som idag kanske då är arkivmaterial ska kunna vara tillgängligt rätt in i våra vardagsrum. Idag ser vi på skärmar. Om några år kommer vi ha en ny teknik. Då kommer det att projiceras fram på något sätt med en teknik som vi kanske inte ens kan säga idag. Där objekten kommer att finnas nästan så man kan ta på dem. Vi kan också vrida, vända på dem och titta på dem. Vi behöver inte göra den där resan till andra delar av världen. Vi har det hemma i vårt vardagsrum. Det här är beslut som vi behöver fatta idag för att vara med.
Jag ska bara nämna tre korta exempel hur vi försöker här i Västra Götalandsregionen på några olika områden testa lite olika bitar. Just nu så har vi ett uppdrag till Konstmuseet i Skövde. Hur ska ett helt vanligt konstmuseum användas i det digitala? Är ni intresserade så finns det kunskap och de kommer med en rapport och med samlingar hur det här helt vanliga konstmuseet kan vara med och i det digitala sammanhanget. Det är ett sätt. Ett annat sätt nu är ett projekt som vi har haft med Interaktiva institutet kopplat till Nordiska akvarellmuseet. Handlar om då robotar som går på museer. Museet tror vi skulle kunna vara 24/7 i framtiden. Det vill säga, det stänger ju när personalen går hem, men det skulle kunna vara tillgängligt genom robotteknik. Det här experimentet som är gjort, eller projektet då, det handlar om att äldre på ett äldreboende sitter då i sin hemmamiljö och gör ett besök på Nordiska akvarellmuseet i Skärhamn via en robot och använder då den tekniken. Det innebär då att man skulle i framtiden kunna besöka vilket museum som helst i världen och själv styra roboten som är min personliga guide. Det andra nu är, vi tycker det är väldigt viktigt att en grupp som jag kanske inte sa inledningsvis, det vi kallar civilsamhällets aktörer. Alltså alla de som idag är engagerade i olika typer av föreningar och organisationer, att samla in detta. Det finns ett verktyg, vi har valt att kalla det Prisma, finns på nätet. Ett sätt för att samla in berättelserna ifrån olika civilsamhällets aktörer så att vi lagrar det här. Den här staden, Göteborg, när jag gick i skolan då lärde jag mig att det här var en av de stora varvstäderna. Här tillverkade man båtar. Det är inte så längre. Men kunskapen om varven, den finns fortfarande kvar några år bland de som kan berätta. De som själva har erfarenhet. Att lagra deras berättelser, det är det som är idén med Prisma. Och det som vår natur- och kulturarvsförvaltning då, Västarvet ihop med en rad andra aktörer, jobbar med. Det här är tre exempel. Och under de här dagarna kommer vi att utbyta erfarenheter, dela med oss. Men framförallt så skulle jag vilja vädja till er, hjälp oss, vi som har möjlighet idag, att fatta de där besluten. Att vi får väldigt bra beslutsunderlag. För vi tycker det här är svårt. Att förstå vad som händer runt hörnet, det är en enorm utmaning. Men vi vet det, att de beslut som vi fattar idag, de kommer att påverka för lång tid framöver. Säger man ordet facit, så är det en del som inte har en aning om vad det var. Men det var några som fick ett beslutsunderlag vid en tidpunkt. Så att en av de stora industrierna i Sverige överlevde inte. Idag kanske nyheten på medierna kommer att vara om Ericsson. Ericsson som vi räknade med skulle bara liksom fungera och utmanas enormt nu. Det sägs att det knakar i Ericsson. Andra aktörer kommer. Vad var det för beslutsunderlag som låg till grund? Och det är liksom min vädjan till er att hjälpa oss som kan vara med och påverka besluten. Att kunna fatta så kloka beslut som möjligt. Jag hoppas att det här ska bli inspirerande dagar. Kollegiala utbyten. Kunniga personer kommer att stå på scenen. Dela med sig av sina erfarenheter. Och sen får vi åka hem. Men framförallt så måste vi jobba tillsammans på alla nivåer. För att anta den här stora teknikutmaningen. Och på det sättet så vill jag hälsa er välkomna. Till den femte upplagan utav Digikult. Välkomna hit.